Dag nummer två här i Arvika. Och vi har otroligt fint väder. Det börjar bli varmt ändå tidigt. Vi var uppe i god tid. För att Johanna behöver jobba lite med skolan. Som ni ser där borta. När hon är klar med datorn så ska jag jobba lite också. För jag behöver köpa mig en ny laptop. Men jag väntar på Edin för han ska hjälpa mig så att hitta en ny laptop. Som också ska hjälpa mig för att kunna redigera material. Så, ja. Det är ingen fara, jag får njuta lite av solen tills dess. Idag står på planen träning. Sola, chilla, ta det lugnt. Vi gick redan vår korrunda tidigt i morse. Och jag har redan börjat äta mina clean food matlådor. Jag fick lite frågor igår när jag la ut på Instagram angående vad ni skulle vilja se på den här vloggen. Och några av de frågorna som frågas där kommer att komma under avsnitten. Det är liksom, ni bad om lite träning och så här. Och lite tips under träningen, det kommer. Men en fråga som jag verkligen tyckte var jättebra var vad jag tycker är svårast med de här dietresorna, liksom, vad det är som jag tycker är mest utmanande. Och jag skulle säga liksom att det handlar inte om dieten, det handlar inte om träningen, utan mer offrandet som kommer ifrån saker man gör liksom med familj och med vänner. Så till exempel den här helgen, att jag måste ha med mig mat, att jag inte kan göra saker med familjen och så på samma sätt. Hade jag inte haft vänner, flickvän, familj och så vidare, det hade inte varit något problem. Och det får mig förstå också varför vissa av de riktigt framgångsrika kroppsbyggarna under den tiden de var aktiva, så har de lite som isolerat sig själva från allt det här, just för att liksom komma undan från att behöva hela tiden tacka nej och vara, inte en belastning, men vara liksom exkluderande. Och det tycker jag i alla fall att det är svåraste. Hade jag verkligen inte haft någonting annat av det här, som är en viktig del av livet enligt mig, liksom familj, hund, flickvän, det har inte varit några problem för mig liksom att se hyfsad ut året runt, bara fortsätta äta mina matlådor, träna, men det är inte det som funkar för mig helt enkelt. Sen förstår jag liksom, det finns den här andra stilen man kan göra det på, liksom att man buffrar. Det finns de som buffrar liksom, att då, jag har ju vetat i förväg att vi ska komma hit i Arvika. Jag hade kunnat köra stenhårt veckan innan, stenhårt några dagar efter, och på så sätt kunna liksom vara lite friare under helgen. Men jag tycker inte om det. Jag tycker inte om att behöva göra så. Jag vill liksom att varje dag ska vara effektiv. Jag vill få ut av varje dag, och speciellt så som mina upplägg är, så är det väldigt mycket baserat på prestation också. Det är inte bara liksom komma i form, utan jag vill ju också att träningen ska vara bra. Och för det så behöver jag liksom prestera varje dag, om ni förstår vad jag menar. Och om jag håller på och buffrar och går väldigt lågt här, kör lite extra cardio här, äter på här, så blir det också prestationen liksom upp och ner. Jag själv tycker ju att när jag får äta lite mer fritt och liksom ha cheat meals eller vad man nu vill kalla det, jag tränar inte lika bra, jag presterar inte lika bra, jag mår inte lika bra heller. Även om ris och kyckling och avokadolja och allt det där är tråkigt, så presterar man väldigt bra på det, tycker jag. Och det är det som funkar för mig. Så att under den här tiden, som är en diet som brukar vara 20 veckor någonting, så vill jag verkligen hängiva mig till det. Och folk kanske inte förstår liksom, ja men en måltid kan du äta, eller en middag kan du äta, det gör ingenting. Det handlar inte om det. Det handlar om mindsetet jag har, målet jag har, och att jag bara inte vill kompromissa. Så det skulle jag säga är det svåraste med dieten, liksom att jag måste offra familjetid och sånt här. Med det sagt, jag har redan planerat en cheat som närmar sig, och det är mammas födelsedag. Så, men då kommer jag ha dietat i, jag tror att vi är på 8-9 veckan nu, och det kommer att bli 10 veckor. Och det kommer inte vara någon crazy bananas shit, det kommer antagligen bli sött potatis och biff. Men
det blir liksom någonting utanför planen, utanför clean food matlådan om vi säger så. Så jag hoppas att svara på frågan. Jag, nu minns jag inte vem det var som ställde den. Men ni kan förstå lite hur jag tänker. Så tills nästa gång vi ses, jag tror nästa gång vi ses är vi nog på väg till Charlotteberg och vi ska träna. Vad heter gymmet? 55. Gym 55. Så det blir antagligen där vi ses och det är axlar och det är triceps idag. Det är ändå fredag så det är lite disco. Så vi ses i Charlotteberg och vi ses på gym 55. Cirka 20-25 minuter från Arvika. Och det kanongym här, jag har sett det mest via sociala medier. Jag har velat testa det, så att jag har liksom nästa gång vi är hemma i Arvika för att kolla läget. Och det är liksom allt från Hammer slash Life är mer eller mindre här. Väldigt smart gjort, men liksom det, ytan är inte jättestort men det känns inte trångt på det sättet. Och nu ska vi köra axlar triceps. Jag är lite röd som en räka för att trots att jag är kuban så tål jag fan inte knappt någon sol. Och jag är inte största fan av sol heller. Men nu får vi gå med den här festen. Det ska bli bra, det ska bli spännande. Och så ska vi se om det finns någon utrustning här som jag i vanliga fall inte kör. Och då ska vi definitivt köra. Men annars axel och triceps är en sån grej som basic är bäst. Och förutom pressmaskiner. Så finns det inte, jag tycker att det är svårslaget att slå liksom hantlar och kablar egentligen för axlar. Men nu kör vi igång, let's get the sport started. Front raises, side raises och rear raises. Framsida, mellan, eller utsidan, baksidan. Och så börjar man från ena hållet och andra sättet kör åt andra hållet. Och så går vi fram och tillbaka, fram och tillbaka. Jag värmde upp på exakt samma sätt också. Så vi är inne nu i set nummer 4. Och den här var kanske den första. Så då kör vi 2 stycken bakifrån. Och så 2 stycken framifrån och bakifrån. Så totalt 4 set. 15 reps varje. Skulle kännas bra så kör jag kanske någon till. Det är ute och satt volymveckan. Och som vanligt när jag kommer till axlar och all kind, alla möjliga rises, så håller vi det alltid 15-12 reps. Ingenting under det. För att det var onödigt. Let's go. Runda nummer 2. We'll be right back.
Yes. Då... Vad ska vi säga? Jo, jag säger att vi går och kör pressa. Jag har kört pressa nu. Vi började vid 30-erna. Där borta. Började med 30-erna. Och så gick vi... Eller vi, jag har gått hela dagen. Hela vägen upp till längst borta. Som är 50-erna. Och de hoppas jag nu kunna köra 3 set på. 8 hela vägen rakt igenom. Håller vilan minimalt. Alltså 8 reps är inte helt farligt. Axlar är inte heller så jättefarligt. Så det kräver inte så mycket av en. Så håll tempot. Och bara pusha på. Och nu kör vi. 3 set på 50-erna. 8 reps var. Det ska nog gå bra. Förra veckan första gången jag körde pressa på bra tag. Axelpressa. För jag har haft lite strul med biceps-logosenan. Som nästan alla mina patienter har på kliniken. Men jag har inte mig själv som kan behandla mig. Så 3 sets. Let's go. Money sets. Som man kallar dem. Det som är grejen med axelpressar med hantlar är att om du fuckar upp pressen så förlorar du en hel del energi på. Och jag är inte bäst fuktast. Och nu när man köper nya hantlar också, det är alltid annorlunda. Vissa hantlar har en viss uppkast, andra hantlar har en annan uppkast om man ska hålla sådär. Men jag är nöjd. Vad fan blir det? 12 någonting sätts. Bara av hälften skulle man kunna klassa som working sets. Good fucking shit. Nu kör vi vidare. Sidolyft. Lägg märke liksom att när jag kör sidolyft i kabel så försöker jag verkligen utnyttja möjligheten som kabel ger att ha motstånd genom hela vägen och inte skynda från en hand eller tyngdkraften styr var motståndet sitter egentligen.
Så jag med kameran jag verkligen tillåter den gå så långt ut som möjligt. Och min startpunkt med kabeln är liksom ytterpunkt mer eller mindre skrevet mitten av min kropp. Rak och välj. Medan när du kör med hantlar så är startpunkten egentligen utifrån sidan för att tyngdkraften drar den rakt ner. Det finns ingenting mer innanför den punkten. Så testa nästa gång ni kör en kabel jämfört med när ni kör med hantlar. Så kommer du märka stor skillnad. Och då kan ni också få ut max av vart kabeln egentligen är tänkt. Och det ska funka bäst så. Baksidan. Reverse back deck. Tack så bra. Det som känns bäst om du har lite mer close grip, om du har mer öppet, upp till dig. Om du känner ditt baksida lår, din baksida axlar, jag har fan träffat den sen. Om du känner ditt baksida axlar, då är det rätt. Jag själv föredrar en kortare rörelsebana för att verkligen isolera baksida axlar. Så jag inte trapsen tar över, för jag har rätt dominanta trapezius. Och jag är också rätt stressad och spänd så att jag hamnar lätt här uppe. Så jag försöker verkligen hitta balansen här, hitta baksida axlar. Och när jag hittar dem så stannar jag där och bara har konstant spänning. Och tar inte i någon annanstans. Mina triceps ska lättare också i den här övningen. Don't ask me why. Maskin, stack, loaded, vad heter det? Det som jag jobbar med den här är också att köra ett dödstopp. Så jag har satt sätet längst ner. Och jag är kort så kanske ni alla hemma inte kan klara av det här. Men jag är så pass kort så att när jag har det på den längsta så kommer jag bottna. Så dödstopp, push. Dödstopp, push. Och så kör vi. Känslan för när man ska titta och när man inte ska titta. Kom ihåg det här grabbar. Max 3 sekunder. Tittar ni längre än det så stirrar ni. Så uppskatta, men var respektfull. We'll be right back.
Ni såg lite proportions först. Och nu kör vi dips. Jag gillar att köra liksom en kabelövning först. Någon form av pushövning därefter. Det kan vara dips. Det kan vara dips i maskin. Och kan också vara liksom smal press. Antingen med frivikt eller snittmaskinen. Nu med så fan det är tung. Jag väger cirka 110 i morgonvikt. Så jag tar lite tyngre nu. Då är det helt okej. Jag kör med kroppsvikt. Och som ni ser, jag börjar oftast med en status hold. Så jag börjar liksom med att trycka ut triceps. Får man jobba statiskt där en stund. Och sen börjar jag köra. Cirka 10 reps. Försöka gott. Eller till failure också. Om jag inte får till 10. Eller om jag har ätit för mycket. Eller om jag har fel. Fri torsdag. En annan detalj att tänka på här. Om ni verkligen vill liksom lägga fokus på triceps när ni kör det här sortens dip. När man kör i maskin så är det alltid lite enklare. För att då kan du liksom styra din kroppstyp, kroppsläge. Försök att hålla det så rakt som möjligt. Så brösten upp. Och jag brukar använda mig av benen och trycka dem framför mig och spänna magen. Så jag blir liksom så rakt som möjligt. I takt med att man blir tröttare och tröttare kommer man börja luta sig framåt. Och då kommer brösten också ta över. Så när jag känner att brösten börjar liksom kontrahera allt för mycket jämfört med triceps, då lägger jag av. Så att jag hade nog kunnat banga ut 4 reps till. Eller mer om jag bara börjar luta mig fram och börjar använda brösten. Men det är inte det vi är ute efter just nu. Däremot om ni vill köra dips och fokusera på nederdelen av brösten. Då ska man verkligen luta sig framåt. Eventuellt om du har möjlighet till att få ett par kedjor eller någonting. Lägg dem på nacken. Det blir perfekt för att få en perfekt vinkel framåt. För att träffa brösten. Det här blir set nummer 4, 5. Jag vet fan. Let's go, för Johanna är klar. Hon väntar på mig. Och vi har hållit på rätt länge om, så vi har cirka 20 minuter hem till mina post-workout carbs. Men det kommer du inte. Jo, jag kommer. Nej. Det kommer du inte. Och vinnaren får? Vinnaren ska få välja en valfri plagg på H&M. Som förloraren får köpa. Till vinnaren. Just det. Det blir inte roligare om man får köpa vad att man inte vet då. Men vad är det mer med att vinna då? Ja, men du får ju någonting, bara så du inte vet vad det är. Då får du ju någonting som jag vill att du ska ha. Och om jag... Vänta, hur blir det? Jo, så kan vi göra så här. Och om du vinner så köper du någonting som du tror att jag vill ha. Ja, men det kan jag också göra. Mm. Jag vill ju ska se bra ut så. Helst